Hallå allihopa, då var det dags för lite kaffesession. Varför jag drar ut på mitt hallå där är för jag ser inte, jag vill se att programmet reagerar på min röst. Det är därför jag sitter så här. Det är inte så att jag sitter och skriker i folks öron för skojs skull. Kaffesesh, jag är trött, väldigt trött. Och Turbine blir det. Nej. Det här är klassen i alla fall. Jag har kört. Jag vill låsa upp. Så jag vill att den ska gå till level 12. Den är just nu på level 9, snart 10. Och sen är det suppressor som jag vill ha. Och då känner jag att då har jag låst upp den. Och då kan jag gå vidare. Och då är det väl nästa vapen som jag vill ha igång är väl Scorpion då. Och den kräver level 46, så det gör mig ett tag. I och för sig, jag är level 42 nu, så ja, börja ta sig. Det kanske var lite för tidigt att spela just nu. Herregud, ja, vi kör. Testar en annan, jag brukar köra med min Logitech G403 mus. Så jag tyckte det var helt grym. Men nu gick jag tillbaka till min gamla mus lite och testade i en Zoe FK2. Så det är det jag kör med nu, så vi får se om det blir någon. Då går vi till här va? Another kill. Ja. Så skillnaden på de här mössen är, det är ju framförallt sensorn då. Jag sitter och jag får ju titta lite. Jag kan inte bara springa in i folk så. Herregud vad roligt. Vad fan var det? Fick ju knappt iväg några skott där. Är det en dålig idé där? Threat neutralized. FK2 när jag ska öva. Nej, men det är lite skillnad. Det känns lite som redan allmänt som att sensitivityn är lite lägre här. Fast jag kör precis samma DPI och samma lägen som med den andra musen. Så känns det lite som att det är lite lägre. Så det är någon som bara skjuts som in helvete på mig där. Jag fattar ingenting där. Så det är väl det som är skillnaden då, att man har, jag tycker jag spelade lite Overwatch igår. Och gubbar som typ McCree och så. Så är det. Det är lite lättare att sikta. Det är lite lättare att. Jag vet inte vad det är, om det är formen på musen, om det är sensorn som är skillnaden. Men det var någon, det finns en känd svensk Quake-spelare som heter Foxic. Han är superbra, hans grej är just att han är inte bara jättebra Quake-spelare, utan han är allmänt känd för att vara ha grymt aim då liksom. Så att han är bland de som är grymma på att sikta, så är han känd för att en av de som är liksom, som står ut och har riktigt bra aim. Och han sa just det, att skillnaden mellan sensorerna 3360 eller 66an och 33, vilken nu det här är i FK2. Så han tyckte att jävla vad han warpa. Han tyckte i alla fall att vad fan, jag skjuter ju. Uh,
Vad var det nu? Han sa att Lightning Gun, alltså hitscan. Vad fan var det? Vad fan var det? Alltså hitscan som typ som så Lightning Gun funkar lite som kod, att man ska hålla siktet på en lite längre tid och hålla inne. Då tyckte han FK2 var bättre. Och medans när det kom till Railgun och Rocket Launcher, då är det bättre med den andra sensor då. Så det var hans åsikt om det. Men jag kan tycka att min accuracy med typ med Kree då, den var hög i Jesus! Är det mer folk här uppe eller? Åh! Fick han här? Hur som helst. Jag siktar bättre med det här i Overwatch, så jag tänkte att jag testar det i kort. Är det den? Är det den som... Är det den? Nej. Varför kan inte jag skjuta på vissa av de här? Är det musen då eller? Men då. Herregud vad de sprang ner. Tactical insertion död. Åh, oh, vi vann. Så den allmänna, den är lite mindre då. Den är ganska, den är samma vikt ungefär. Sen är den sen är lite plattare, lite väldigt greppvänlig FK2. Och en annan side note är ju att Klaus, han som vann Quake VM nu i senast i Quake Champions, han kör med en sån då. Men det finns gott om grymma spelare som kör med olika möss, så det, jag vet inte om det har med det att göra. Men jag märkte i alla fall i Overwatch att back in the day så hade jag hyfsat bra accuracy med McCree. Sen bytte jag mus och min accuracy gick ner. Min picksäkerhet gick ner då. Och jag känner mig, jag tappar självförtroende och sådana saker och börjar spela andra gubbar mycket och sånt. Så det var nice men ändå inte nice. Men nu så när jag spelade med McCree igår, spelade jag ett par, ja, två hela matcher i alla fall med McCree. Och det kändes nice igen liksom. Så jag vet inte fan. Vi får se, för den andra G403 är otroligt skön när det kommer till, alltså knapparna är grymma. Mouse 4, de stora och liksom lätta att trycka på. Formen är grym. Ja, nej, den är bara riktigt bra. Den är riktigt bra. Så att det är svårt att säga här. Men jag är ju nöjd med vilket som är. Men nu kör vi den här just nu. Givetvis så kör jag ju med den. Ja, jag fattar inte de grejerna. Nej, du skojar med mig. Kolla den här skiten. Friendly counter UAV inbound.
Det är det att jag kan ju... Jag kan ju, vet du det, skriva i de lägena och det är ju nice och smart kanske, men... Problemet är att jag behöver låsa upp silencer då. Ja, det var ett jävla mannequin. Det var en teammate. Sniper's down, move up. UAV awaiting orders. Friendly UAV inbound. Counter UAV on standby. Want to get paid? Move it. Ah! Man är runt där, jag hörde att folk var efter mig och grejer. Sniper, get down! Jösses. Shooter down. We've lost control. Nu har jag nog bara en level kvar till silencer tror jag. Nej, jag trodde det var mer teammates där uppe, det var det inte. Jaja, nu får jag kommentera lite då, så... Jag känner mig lite på G här faktiskt, det är därför jag rushar på. Jag känner mig att jag... kommit in i COD-spelandet. Det tog ett tag, för jag har ju inte kunnat sitta och grindat, men... Det här att man är lite rostig och så, det är definitivt... fallet, och... ja, nu får vi stryk här bara för det. Som inte att göra. Ibland så blir det så. Charging EMP. Hostile air package inbound. Want to get shoot move it. I'm driving. Vad har vi för care pack här nu då? Det var kört. Vi försöker en match till här nu. Jag vill låsa upp de grejerna. That one hurt our reputation. Men jag känner att jag börjar komma in i kortspelandet lite. Jag har ju då, sen jag började spela på Black Ops på PC:n här, har jag ju då kört... Försökt göra en specifik config för Call of Duty. Som jag tycker nu funkar både i när jag spelar, när jag byter till mellan spelen Overwatch, Quake och det här. Det funkar bra. Ska jag se hur långt jag kom där på den. För att jag fick inte många kills efter jag hade fått låst upp den. Ja, nej, som du ser här, hela level 11 till level 12 då. Så jag får köra, jag får helt enkelt, jag är inte klar med kaffet än heller. Det var en lite längre kaffesesh idag. Nu är jag klar dock. Gött. Scorestreaks. Jag ska nog göra så att jag tar den. Och sen kör jag nog den. Så det blir lite mer gibb liksom. UAV, counter UAV, det är bra streaks, men det är tyvärr streaks som gör att det är så här teamplay streaks och ibland så uppskattas inte de på det. Och då menar jag inte att de är att folk sitter och fnyser. Men jag menar att ibland är det bara bättre att bara döda.
Det är alltid nice när någon springer upp i ryggen på en så och blockerar istället för att täcka täcka andra hållet. Ja, men vad fan? EMP up. Charging EMP. Men jag blir jag sniper i det här, vet du. Nej, vad är det som händer nu? Men är det bara snipers? Och jag kommer inte ens fram till dem. Jag måste få kills. Orbital V-set. Don't mind if we do. Fan vad nice. Orbital V-set är också en sån här grej som... Den är OP, men det är inte alltid den uppskattas. För det betyder ju att... Jösses vad bra det går för vårt lag. Det går ju jätteroligt för mig, men det går bra för laget. Det är lite sådana grejer som... Det är lite sådana grejer som kan hända också. När det går superbra för en i laget. Då går det väldigt ofta, inte alltid, men ofta lite sämre för de andra i laget. Just för att det blir liksom... Hela grejen är att... Den spelaren som det går bra för, den plockar liksom upp resterna i... De som laggar så, vet du. Ja. Det var ju... jag blev carry där som det heter. Jag fick inte många... Många kills. Jag måste spela lite mer känner jag. Det blir en lång kaffesession idag helt enkelt. Utan kaffe då. Ja, du ser det. Silencer och Scarage. Är precis som man en Warhog och en Vitol och grejer. Det var ju... Jag ska se hur mycket jag har låst upp på den lilla tiden där. Nej, men det blir ofta så när jag märker det när vi brukar snacka om det i... Okej, halva ändå. Halva ändå. Nästan halva. Jag spelar med German Scientist och så är det liksom... Jag går kanske... Börjar starkt. Börjar med typ en 12-0 eller någonting. Och det enda Victor gör är... Sitter och... klagar på att folk skjuter honom och det är timing och sådana saker. Och sen så nästa match, det är min tur, då sitter jag, men vad fan, och så ska jag vända den som precis, och så, du vet, så sitter jag så och klagar. Och då säger Victor, jag går så bra nu. Och jag vet inte vad det är, men jag misstänker att det är liksom att, det är helt enkelt timingen och momentumen på, i matchen som är, säg att jag går fram och blir snipad. Jag menar, mina teammates hör och ser att jag blir snipad. Och är de bra med då, då ser de ju till att trada där. Då får de den killen. Då har jag liksom offrat mig för laget kan man säga. Om jag losar en gunfight så kanske jag har skadat motståndet tillräckligt mycket. Så jag får en assist i alla fall. Men jag får ingen kill för det.
Och då kommer en duktig spelare i mitt lag och cleanar upp där. Så att det går dåligt för mig. Jag går in och tankar helt enkelt om vi ska prata MMORPG. Liksom. Ja, det är med här nere nu. Så jag går in och tankar liksom. Och medan vi... Åh jävla vad fort det gick. Det här warpandet också. Eller... Ja, det var typ 7 skott från hans håll. Och jag hörde typ 2 skott innan jag drog. Där. Threat neutralized. Där. Men helst vill man ju vara den då i laget som cleanar upp så man får sina streaks. Nu var det ju bra för att våran teammate där fick de här grejerna. För han hade ju inte bara visat att han hade... Vital och sådana grejer som gjorde att transitioning. UAV on standby. Vi gjorde ju att vi vann ganska överlägset liksom. Jävla laggare. UAV inbound. Kommer mer folk här. Ja, jag står och väntar. We've taken the lead. Sniper down. Ja, tack. UAV above. Radar's down. Så spånar de fan med ryggen, jag vet. Nu har jag ingen aning vad fan de kan vara. Är de här igen? Jag håller mig här lite. Jag ser inga skjut eller någonting. Det är som att, aha. Det verkar som att det andra laget har hoppat ut helt enkelt. Ja, det är roligt när man får viset. Men sen så är det inte så roligt när man inte får viset. Är det den nivån? Nej! Jag menar att sitta insumma så, det var ganska imponerande att leta upp en target och ändå få in ett skott så fort. Det är inte lätt alltså. Vanligtvis brukar man ju släppa siktet så att man får lite större överblick. Wow, där kom det! Ja, det är det jag menar liksom. Om den personen fortsätter plocka upp sådana trades där, då blir det ju... Då blir det ju jobbigt. Bara vänta. Silencer och... Jävlar. UAV inbound. Det är någon ovanför oss här som står det här är. En MP7 låter så. Be advised, hostile UAV incoming. Friendly hunter killer. Nej, vad fan var det? Är det han som får alla de här killsen? Laggar omkring så vi inte kan bli skjuten på? Ah, ja.
Är det någon grej folk gör då, eller? Att de laggar ner så att de inte blir träffade? I mean, I wouldn't put it past them, som det heter. Jesus. Det var för mycket. MQ-27 Dragonfire deployed. Dragonfire, nice. Så jag var lite förvirrad med Dragonfire när jag kom till, när jag började spela här. Jag körde med det i början. För att man måste ju styra den själv här, va? Och jag trodde man kunde liksom välja då, antingen blir det auto eller så styr man den själv. Men det var väl i Black Ops 3, det var autopilot på dronen då. Ja, det var en teammate där, ja. Friendly UAV inbound. Friendly counter UAV inbound. Friendly hunter killer drone deployed. Det här hade varit en jobbig match om inte de hade hoppat ut hela tiden, men nu är det ganska. Mission almost complete. Don't quit now. I'm out. Här nere. Ja, nej. Ja, ja. Jag är fortfarande igen faktiskt. Det är inte säkert att vi vinner detta. Ligger den. Ja, herregud. Kom igen då. En kill. Har vi flippat här eller? Där dog vi. Där vann vi. Ja, det var tyvärr en lite tråkigare match i slutet här. Men det blir en ganska lång kaffesession då. Hoppas att det är. Jävlar vad han håller! 1, 2, 3, 4, 6 skott. Jaja. Så, nu ska jag bara se hur långt jag har kommit där. Jag har ju inte låst upp det där, det är ju blippat typ på. Ja, kolla vad nära. Ja, så nästa gång har jag silencer på den. Gött är det. Okej, ni får det så gött. Hejdå.